Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare, det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom hur viktigt det är att en uppgift i en kontext kan säga otroligt mycket om hur relevant och avgörande den kan vara för att lösa upp trådar i ett utredningsarbete. Även om man inte förstår relevansen från början. Att helt enkelt inte bara släppa uppgiften för att den inte passar in i den officiella bilden som man blivit hjärntvättad med, eller förkasta den för att den inte passar in i ens nuvarande bild av ett händelseförlopp. Hur viktigt det kan vara att försöka se så objektivt på själva uppgiften och kontexten som möjligt för att behålla uppgiften om fler dyker upp som belägger samma sak. När väl en insikt om ett mycket tidigt avslöjande om att mordet föranletts av en möjlig privat uppgörelse öppnas helt plötsligt nya infallsvinklar upp som kan förklara många andra omständigheter som tidigare inte varit kända. Speciellt i en olöst mordutredning som kantats av så många märkligheter genom åren. Självklart finns det då en möjlighet att det finns saker, personer och omständigheter som vi inte alls fått reda på något om. Det är därför Olof Palmes vän Theo är så avgörande för att lösa upp hela mörkläggningen. Det var ju nämligen Theo som möjliggjorde mordet, även om allt tyder på att han var totalt oskyldigt inlurad i det ödesdigra händelseförloppet. I denna del kommer vi att försöka fortsätta att knyta an till de mycket tidiga uppgifterna redan under mordnatten, eftersom det verkligen innebar ett direkt och konkret utpekande av den första oskyldiga syndabocken, den galna österrikaren, Walter Kirisits. Men försöka lyfta blicken och se de mönster som har skett historiskt när det har gällt utpekanden av ensamma galna gärningsmän. Oavsett om själva utpekandet redan under mordnatten alltså bara var ett påhittat vittnesförhör, så var motivet ett direkt utpekande av den som de snabbt ville sätta dit för mordet, men som bara kom undan med blotta förskräckelsen för att han hade ett polisalibi, som Holmér uttryckte det. Inte för att han helt enkelt var oskyldig till dådet. Det är i nyanserna och detaljerna som sanningen avslöjar sig. Poängen i detta avsnittet handlar verkligen om att se de mönster som varje utpekad oskyldig syndabock har drabbats av. Helt i folkbildningens tecken. Det är nämligen extremt relevant och aktuellt, nu när klägget i mediasvängen ännu en gång ska försöka hamra in och hjärntvätta med en nyfunnen ensam galning i Christer Andersson. Själva tekniken att ännu en gång försöka att minneshåla människors tidigare syn på saker och händelser är nämligen precis det som sker över hela världen via de propagandakanaler som klägget har tillgång till. Mönstret är vida spritt. Fundera själv på hur konkret och direkt som utpekandet av Walter Kirisits var redan på mordnatten. Vi läser. Mårten är helt säker på
att mannen följde efter hans föräldrar men tänkte då inte närmare på detta skeende. För Mårten framvisas ett stycken foto på en man, som kan tänkas ha med mordet att göra. Mårten reagerar direkt och säger att fotot mycket väl kan vara identiskt med den man han såg på Sveavägen. Trots att Mårten aldrig har varit med på detta förhör under mordnatten. Trots att Mårten aldrig sett någon man utanför möbelaffären som han skulle varit helt säker på följde hans föräldrar, så finns det ingen som helst tvekan om att det är tydligt utpekande i förhöret. Fotot på Walter Curesets skulle alltså mycket väl ha varit identiskt med den mannen han skulle ha sett. Mycket väl identiskt är inget dåligt utpekande i ett vittnesförhör. Ett identiskt utpekande 6 timmar efter skotten på Sveavägen. Låt verkligen det sjunka in. När sedan Walter inte kunde sättas dit, då förminskade man alla uppgifter i förhöret. Nu var det polisen själv som drev ditsättandet av en oskyldig person. Som vi redan tagit upp flera gånger. Hur många vet att Walter efterlystes och plockades in på morgonen redan, dagen efter mordet? Hur många vet att det gick ut ett TT-meddelande om det? Det är nog fler som hört Mårtens förminskningar och bortförklaringar om vad som skulle ha hänt under förhöret, när han inte alls tyckte att det var likt, men blev övertalad att tycka det. Kom ihåg! Mårten var inte ens där. Han var aldrig inblandad i förhöret, han har bara blivit instruerad att släta över och bortförklara förhöret och lägga skulden på någon annan för att kunna bistå utredningen att peka ut andra personer. Walter är alltså Palmeskenutredningens första minneshålande, som det nu kan översättas till, från engelskans begrepp om memory hole. A memory hole is any mechanism for the deliberate alteration or disappearance of inconvenient or embarrassing documents, photographs, transcripts or other records, such as from a website or other archive, particularly as part of an attempt to give the impression that something never happened. The concept was first popularized by George Orwell's 1948 dystopian novel 1984, where the party's Ministry of Truth systematically recreated all potentially embarrassing historical documents, in effect, rewriting all of history to match the often changing state propaganda. These changes were complete and undetectable. Även de andra syndabockarna har råkat ut för samma sak. Viktor Gunnarsson, som Palmeskenutredningen anmärkningsvärt och avsiktligt undvek att göra några som helst ansträngningar åt, för att få tag i de unga killarna, som Viktor uppgivit att han pratat med vid tiden för mordet. De killarna som åklagaren KG Svensson sedan fick tag i när han på helt eget bevåg, så till att efterlysa via ett TT-meddelande. De som helt kunde fria Viktor från dådet. De valde alltså Palmeskenutredningen inte ens att försöka få tag i. Men även det smutsiga med hela det utpekandet och utmålningen av galningen Viktor Gunnarsson minneshållades sedan bort genom att man lade skulden på en enskild polis, Börje Wingren. För att på helt eget bevåg, till och med för andra gången, har försökt sätta dit en helt oskyldig syndabock för mordet. På riktigt. Finns det verkligen inte någon annan som ser ett mer övergripande mönster när det gäller en av Holmers närmaste män, istället för att samma person, en enskild polis, skulle i mordutredning på landets statsminister på helt eget bevåg ha tagit sig dessa friheter? Det är så dumt så klockorna på Saab stannar. Varför skulle i så fall Wingren inte ha åkt dit för dessa avsiktliga rättsövergrepp? Varför fick han möjlighet att göra det 2 gånger? Självklart är det en del i ett tillrättaläggande i efterhand när de inte längre hade möjlighet att lyckas med ditsättandet. Men även när det gällde Viktor viftades allt bort och minneshållades när man sedan går vidare med nästa utpekade oskyldiga syndabock, Christer Pettersson. Visst fanns det ett PKK-spår under tiden som vi i detta sammanhang lämnar därhen eftersom det inte blir lika tydligt i sitt mönster och minneshållandet mer handlade om att Holmér fick lyftas bort ur utredningen och åklagartrojkan och Ölvebro fick fria tyglar att genomföra sitt fruktansvärda avsiktliga rättsövergrepp. När det gällde utpekande
åtalet och domen mot Christer Pettersson, som såklart är det värsta rättsövergreppet som skett i Sverige, när man förfalskar telefonloggar, övertalar vittnen att vittna mot Christer med löfte om stor belöning, trots att man redan vet precis hur mordet gick till och vilka som låg bakom. Förhörsledaren som höll de flesta förhören med Christer Pettersson, Jerker Söderblom, skrev ju till och med en promemoria där han ringade in alla inblandade i mordet, som hemmahörande runt Medelhavet och söderöver. Kan det verkligen inte bli tydligare i hur avsiktligt och medvetet hela åtalet verkligen var? Att Christer alltså blev helt oskyldigt dömd för mordet i svensk domstol kommer att gå till historien som det värsta rättsövergreppet i modern tid i en västerländsk så kallad demokrati. Men, trots att Christers frikännande i hovrätten och sin frigivning, blev dragen och utnyttjad av Klegget mot ekonomisk ersättning för att ytterligare smutskasta honom under så många år, och hela politiska etablissemanget, poliser, media fortfarande antyder att mördaren redan var utpekad, men bevisningen räckte inte, så blev det personliga utpekandet bara ännu värre. När alla nu ändå ansåg att mordet var polisiärt uppklarat, så hindrade inte det socialdemokratiska representanter att hitta en ny oskyldig syndabock att peka ut. Hoppas verkligen inte att någon missade minneshålandet när Christer Pettersson helt plötsligt i Uppdrag granskning skulle rent fås och all skuld för ditsättandet skulle denna gång läggas på Ture Nässen. Alltså ännu en enskild polis som skulle ha tagit sig helt fria tyglar mot alla andra och lyckas sätta dit Christer Pettersson som skyldig syndabock. Börjar verkligen inte mönstret bli tydligt? Så vad var då poängen med välrenommerade Uppdrag granskningsgrävande från samma statstelevision som redan dagarna efter mordet hjälpte Palmeskenutredningen att locka in vittnen som sett delaktiga i mordkvällens händelser rakt in i Palmeskenutredningens mörkläggande gap? Det var såklart att minneshåla allt kring Christer, så man kunde förbereda befolkningen för att en redan avliden bridgespelande reklamgubbe från Täby nu skulle pekas ut för mordet. Vilket precis blev utfallet en tid senare. När inte heller det fungerade övertygande så fick det dock bli det snöpliga avslutet på mordutredningen, och den välrenommerade blåögda åklagaren som aldrig ens tänkte på en redan avliden Engström när han initialt pratade om kommande besked i åtalsfrågan fick sedan lämna hela scenen med svansen mellan benen med en otroligt stor osynlig dumstrut på huvudet. Så blev det bara ännu fler sjuka påhitt i form av 30 sekunder, vägsaltsmannen, ynglingen, agenten, utredaren. Allt detta innan alla kort nu satsas på ännu en ensam galen gärningsman. En viktig fråga i sammanhanget. Har Klegget verkligen redan lyckats med att minneshåla det som Ingvar Carlsson uppgav för Ulf Adelsohn kort tid efter mordet? När nu detta hade hänt hade det varit bättre om det varit en enstaka vettvillning. Finns det verkligen någon som helst tvekan i det uttalandet? Ingvar vet såklart precis vad som hänt, och han vet att det hade varit bättre med en ensam galning. Alltså var det inte det. Så enkelt är det. För oss som nu följer utvecklingen i USA runt valet i november, så blir det så otroligt tydligt hur tillvägagångssättet med Kleggets minneshålande genomförs även där i alla tillgängliga propagandakanaler. När ingen längre har hävdat att president Biden har några kognitiva nedsättningar. När den nya presidentkandidaten inte alls har ansvarat för massinvandringen i södra USA. Att hon inte ens blev utsedd som vicepresident tidigare, just på grund av att hon var kvinna med ett mörkt ursprung. Även hennes nationalitet har märkligt nog förändrats passande genom åren för att locka nya väljare. Den tydligaste parallellen med detta minneshålande, som de flesta kan relatera till, är verktyget som används i filmerna Men in Black-serien. Där agenterna tar på sig solglasögon och sedan flashar ett sken i ögonen på personer som fått reda på för mycket, så de minneshålar vad som hänt. Denna rena hjärntvätt som Klegget nu genomför i en orkestrerad symfoni måste verkligen uppmärksammas, för att inte fler oskyldiga okritiska personer ska bli drabbade av denna förvanskning av historien och verkligheten.
Man får nästan se det som att det är minst lika viktigt som att försvara äldre, sjuka, funktionshindrade. Även obegåvade, okritiska, ångestkänsliga och konflikträdda kommer att behöva skyddas från oss, som i alla fall ser och förstår mönstret. Även i Sverige minneshålas det friskt sedan en lång tid tillbaka, nu när ett stort parti helt fräckt försöker påstå att de alltid varit för en stram invandringspolitik. Något som de också mellan varven försökt släta över med sin oskyldiga naivitet. Som om inte det skulle vara ett bristande kompetensskäl för att inte få fortsatt förtroende hos befolkningen för att leda landet. Det är ju helt galet att människor accepterar det som ursäkt. Även smutsiga avsiktliga planerade påhopp på fristående opinionsbildare, fejkgråtande i Sveriges högsta beslutande kammare för att försvara valboskapens Hamas kramarhede, propagandaskådespel inför kameror i våldsamma förorter, utstuderat överengagemang efter ett pinsamt överdramatiserat, så kallat avslöjande, hos ett enda parti precis innan ett val. Så lyckas alltså samma klägggäng påverka ett val i Sverige. Allt kommer man undan med när det samlade klägget lyckas att minneshåla övergreppen via de propagandakanaler man har oavkortad tillgång till. Situationen i USA, England och Sverige är mycket likt på många sätt, och mörkläggningen av Palmemordet har såklart många paralleller till aktuella händelser som nu händer i USA. För den som verkligen vill förstå mer om världen finns det mycket att hämta i att försöka se dessa mönster i vad som händer i dessa delar av världen. Så nu när klägget ska försöka hjärntvätta med ännu en ensam galning, så är det viktigt att inte förföras av allt märkligt som omgärdar en person. Det är bara minnas hur Viktor, Christer, Stig blivit utmålade. Till och med Walter fick ju smeknamnet, den galna österrikaren. Alla har varit lögnare än störningar. Alla ska passa in på den skräddarsydda gärningsmannaprofileringen som verkligen skulle peka ut Christer Pettersson. Något som inte gick att tillämpa på Engström överhuvudtaget, men som nu har dammats av igen inför nästa skyldiga syndabock. Märkligt nog är det samma inblandade polis man nu även ska få ett utpekande ifrån i propagandakanalerna. Det är så genomskinligt så klockorna på SAB stannar igen. Vi har redan hört Statsradions representant sitta i propagandapodden och släta över Enström för att nu kunna sälja in, eller hamra in, den nya ensamma galningen. Nu när många blivit hjärntvättade med animationer, lösryckta och körsbärsplockade uppgifter under längre tid i en Aftonblads förlossningsväskejournalists kanal som till och med tagit över poddens publik, så skrev jag nyligen ett inlägg om den nya fasen i det. För att ingen ska missa och vara förberedd på tiden vi nu har framför oss, lägger jag även med texten här. Tjena! Vet inte om någon såg avsnittet på AB Förlossningsväskejournalistens, ABFJ, kanal när nu Statsradions mörkläggande representant Jordås redogjorde för hur det med matchningar av en påhittad fantombild via AI nu ska peka ut Christer A som den ensamma galna gärningsmannen till att ha mördat den svenska statsministern. Något som var ett välregisserat utdrag från poddavsnittet som släpptes idag. Det som dock blir så otroligt komiskt i avsnittet är hur ABFJ avslöjar sina totala okunskaper om vilken fantombild och vilka händelser som hände direkt efter mordet. Om han gör det avsiktligt eller inte spelar ingen roll, okunskapen är enorm i de sakliga detaljerna. På ABFJs frågor låter det som att han tror att Mårten skapade bilden under mordnatten, när det klockrena utpekandet egentligen handlade om Walter Kirisits. Den galna österrikaren de försökte sätta dit som den första oskyldiga syndabocken. Även om Jordås försöker korrigera den uppenbara okunskapen hos ABFJ med att faktiskt säga att maskinen från NATO-högkvarteret i Wiesbaden inte kom till Sverige förrän efter ett par dagar, när de först tillverkade bilden på AW, som vittnet på smala gräns såg, så är det knappt ABFJ hänger med i svängarna. Uppenbarligen att ABFJ enkelt förkastar alla faktauppgifter och till och med verkar blivit hjärntvättad av holländarens sanningar om den tidiga fantombild som absolut inte har med Mårtens påhittade bild att göra.
Sedan kommer då den sjuka diskussionen om skägget på Mårtens fantombild. Ska vi då ta fram för fakta om vad Mårten själv överslätande säger om bilden på Walter Kirisits på mordnatten. Förhör 10 april 89. Bilden föreställde en man vilket enligt Mårten vad han nu kommer ihåg var stor och tjock, samt såg väldigt skäggig ut. Förhörsledaren sa att mannen på bilden hade gripits och Mårten fick den uppfattningen att det var helt klart att mannen på den aktuella bilden var Olof Palmes mördare. På fråga vilka kommentarer som Mårten fällde då han såg bilden så uppger han att han tror sig minnas att han sagt att mannen inte överensstämde med den minnesbild som Mårten hade av mannen utanför möbelaffären. Förhörsledaren hade då sagt till Mårten att bilden i fråga var gammal och mannen inte hade något skägg nu för tiden samt såg smalare och mer välvårdad ut. Mårten uppger att han så hade sagt någonting i stil med, då är det väl han då. Mårten uppger vidare att han försökte tänka sig in i hur mannen skulle se ut om den var smalare och inte hade något skägg. Då blir alltså de relevanta frågorna. Varför menar då Mårten att hans bild av gärningsmannen skulle varit smal och inte hade skägg, när han tidigare själv skapat en fantombild med någon som har skägg? Varför dissar nu Mårten bilden på Walter Kirisits, som likt Mårtens påhittade fantombild både är kraftig och skäggig? Blir det verkligen då överhuvudtaget trovärdigt med Mårtens fantombild, när han bara kan ändra sin egen minnesbild för att inte ens passa sin egen fantombild och Palmeskenutredningens oskyldiga syndabock för att peka ut den oskyldiga syndabocken från Sollentuna? Kom ihåg! Mårtens fantombild ska påstås vara över en person som inte ens befunnit sig utanför möbelaffären. Det fanns ingen där. Ingen följde paret Palme därifrån. Vittnet Pia Engström vid busshållplatsen är helt säker på det genom förhör och rättegångar. Det var ingen Magnum, som vittnen tyckte lät som smällare. De knappt skadade kulorna var dit placerade för att stärka det påhittade vapnet och att få alla att tro att gärningsmannen inte visste om Palme hade skyddsväst. De ville ju inte gärna förklara att Palme bara skulle träffa sin vän från Kreta kort utanför Dekorima på väg hem från biografen. Om det överhuvudtaget finns någon sanning i allt som har med vapen, självmord och psykisk ohälsa att göra, så är väl det absolut rimligaste att även Christer A., likt Engström, skulle förstå att han skulle bli oskyldigt utpekad för statsministermordet som flera andra tidigare blivit. Det är väl ändå den mest rimliga förklaringen efter allt märkligt som hänt kring utredningen under alla år. I folkbildningens tecken så blir det bara komiskt när ABFJ knappt får en syl i vädret när Statsradions representant håller sina långa monologer och de få gånger som ABFJ tar till orda blir han korrigerad och det han tar upp är i princip ointressant. Precis som i TV4-avsnittet så blir han ännu en gång en nyttig idiot för mörkläggandet från de som gärna framställer sig själva som bättre. Hoppas ABFS får ordentligt betalt för att framställa sig så. Hoppas verkligen ingen betalar för ännu en hjärntvättande parasiterande bok. Utgår ifrån att de kommer att slänga den efter alla som är okritiska och lättförförda i alla spekulationer om aktieskatter, sönderskjuten tv, vapen och ammunitionsdiskussioner, en påhittad partisk GMP med mera. Hoppas verkligen att alla ser mönstret nu. Vilka som jobbar ihop i den nya hjärntvätten. Holländaren, svensk så kallad journalist, AB-förlossningsväskejournalisten, podden, Statsradion, poeten, vapendykningar med Kressmark från Palmemordsarkivet som även hållit kvar Engström vid mordplatsen tillsammans med Wall i en DN-artikel och håller i Palmemordskonferensen. Lustigt nog dammar man även av sossetrollfabriken med spindoktorerna Per Wallander och Andreas Karlsson igen för att spä på ännu en skendebatt om vilken ensam galen GM man ska skylla mordet på. Var beredd i forumen. Allt medan det andra sorgliga gänget med foliehattarna ljudförvrängaren, Fredin, Hedberg och Dammegård får full uppmärksamhet på statistens megafonkanal.
Vad är alla diskussioner om Engström som förväxlat och flyende vittne som stoppar Söderström på Kungsgatan, Olof Palmes vän Theo som paret Palme mötte vid reklampelaren utanför Dekorima, Boris Erssons viktiga uppgifter från Sydafrika, att Craig flög från Stockholm dagen efter mordet, att Anthony White synts i Säpos lokaler kort efter mordet. Verkligheten och sanningen lyser starkt med sin frånvaro i Palmemordskretsarna. Och så finns det de som kritiserar och känner sig kränkta av att min kanal lyfter fram alla sakliga belägg om hur mörkläggningen gått till och hur vi alla blivit lurade under alla år. Ur ett välvilligt folkbildande perspektiv vill jag inte att någon med ett verkligt intresse för sanningen bakom Palmemordet och mörkläggningen ska kunna komma och säga att de inte fick information, de förstod inte, de var naiva, vi såg det inte komma. Sprid därför gärna denna information. Kvar blir det nämligen bara mörkläggare och riktigt vilsna personer, som likt en välkänd politiker nu uttrycker sig, kanske borde få sina huvuden undersökta. Mitt tips inför hjärntvätten, om du känner att du är mottaglig för att ändra dig, så fort någon slänger ur sig en massa journalistiskt fluff om objektivitet, anonyma vittnen som aldrig blivit förhörda, vittnespsykologisk flum, som aldrig har verklig tillämpning på material eller konkreta uppgifter, är att du backar och ställer dig väldigt viktiga relevanta frågor. Varför skulle Lisbeth peka ut Christer Pettersson för Christer A's skull? Varför åker Mårten förbi föräldrarnas lägenhet på väg till sjukhuset och lånar nyckeln av grannen när hans far ligger skjuten? Varför ljuger Hans Holmér om vart han var på mordnatten för Christer A's skull? Varför jämför inte någon Christer A med vittnet Wennerlings teckning på grannmannen? Varför tror ens någon att en Magnum är mordvapnet när vittnen uppger smällare om skotten som hördes på mordkvällen? Varför valde inte sosseförfattaren att hänga ut Christer A istället för Engström som ensam galning, när han ändå valde en redan avliden person som inte kunde försvara sig? Hur får någon överhuvudtaget ihop denna ensamma gärningsman med allt som Boris Ersson grävde fram nere i Sydafrika, när han bara nyfiket frågade runt? Som ni förstår är det bara ännu ett försök att blanda bort korten, och som ni nu förstår och förhoppningsvis ser ett tydligt mönster i, så har begreppet journalist och journalistiska granskningar i samband med Palmemordet en totalt motsatt effekt på trovärdigheten i sanningssökandet. Nu omfattar inte det bara Palmemordet eftersom det varit en sjukdom i detta land under en lång tid, när journalister i klägget avsiktligt och medvetet har undvikit att lyfta problemen vi har och haft i Sverige i den mycket skrämmande samhällsutvecklingen vi fått erfara. Här menas bara att Palmemordet är verkligen inget undantag. Så även om nu en holländsk journalist ska blanda sig in i mörkläggningen är det fortfarande ingenting värt. Det visar mer på att personen tror att de kan lura någon mer okritisk, men som sagt avslöjar mer än vad det är verkningsfullt. Jag påstår mer eller mindre att den verkliga journalistiken runt Palmemordet försvann med Sven Aner, men det kommer vi fördjupa oss mer i framöver. Fördelen för alla som följt denna kanal är att nu genom den folkbildning vi försöker genomföra blir mer eller mindre immuna mot dessa nya försök att förvrida sanningen, historien och verkligheten på. Ni har en otrolig grund att stå på med alla de avslöjanden som vi har lyft fram. Både genom att beskriva det rimliga händelseförloppet i stort, pekat ut precis vilka personer som var delaktiga i händelserna på Sveavägen, med alla de belägg som finns för att styrka det. Vi har även gett den mycket viktiga förklaringen till varför allt behövde mörkläggas direkt efter skotten på Sveavägen. Något som ingen annan har lyckats med att göra tidigare bland de privatspanare som försökt. Har man den grunden, de beläggen som finns, men också kunskapen att se igenom alla mörkläggande försök att fortsätta hitta på villospår och nya ensamma galningar, så har man äntligen en immunitet mot det i form av ett kunskapsbaserat kritiskt tänkande och förhållningssätt. Det blir som ett vaccin mot kläggets propagandahjärntvätt. Så ännu en gång är det bara samla så mycket information som möjligt om det nya utpekandet. Många av de tidigare inblandade har vi redan kopplingar till, men nya reklamkanaler och hängivna förespråkare kan vara bra att ringa in och koppla till mörkläggande organisationer.
Det räcker med att förstå de nya kontorna i olika forum som bara undrar saker om Christer A. Som okritiskt hyllar PR-lakejerna i varenda grej de gör och ska låta så övertygade nu om att det är Christer som är den verkliga gärningsmannen. Hoppas verkligen att alla förstår vilka de verkliga trollfabrikerna är i detta land. De som under så många år bevakat, idiotförklarat, hånat, smutskastat och hindrat verkligt samarbete för att avslöja sanningen bakom Palmemordet och mörkläggningen. De som kommit upp med så många mörkläggande spår och galna påhitt bara för att skydda politikers, myndigheter och medias totala mörkläggning av Palmemordet och dess egentliga omständigheter, orsaker och händelseförlopp. Men framförallt luras inte att betala för din egen hjärntvätt. Köp inte böcker och fortsätt inte sponsra denna mörkläggning. Lägg inte ens tankeverksamhet på att försöka förstå. Det är bortkastat. Du kommer bara att känna dig dum framöver. De som fortsätter att parasitera på detta svenska öppna sår kan inte bara klassas som medvetna bedragare, de är genomruttna individer som gör vad som helst för bekräftelse och egen ekonomisk vinnings skull. Det är bara smutsigt, bedrägligt, men kanske mest sorgligt. Vi sanningssökare som försöker lyfta fram verkligheten i ljuset utvecklas i alla fall på ett konstruktivt sätt i det arbetet. I och med allt som händer just nu i USA runt det mycket avgörande valet, i vägskälet för västs framtid, finns det otroligt mycket att känna sig hoppfull kring framöver. Har själv aldrig känt mig så engagerad, nyfiken och kunskapstörstande som just nu. Det är en mycket stimulerande och spännande framtid vi nu ser i världen, trots alla utmaningar.